Nu ska vi gå över till Piteå. Vi har träffat Merrymakers. His cat meets you when you come in. He shows the most peculiar place you've ever seen. Tells you about the paintings on the wall. The bones of Captain Red in a box. And on the shelf you see the remains of the garbage box. It used to be the fastest of them all. Jag har hittat en affär här. Jag har ingen aning om vad det är för någon affär. Den heter Andrew Store. Jag tänkte att vi ska ta och luska reda på vad det kan vara för någonting. Cool. Kenneth. Ja. Andrew Store. Kan inte du berätta för mig här? Så menar du? Andrew Store. Ska jag berätta vad Andrew Store är? Ja, berätta vad det är. Andrew Store, det är en liten affär i ett land som heter Merrymaker Land. Dit man kommer ifall man lyssnar tillräckligt mycket på vår musik. Och för att komma sig fram till den affären så måste man först gå. Först måste man ta en båt över floden Böj för att komma upp på en väg som inte har något slut. Man har gått där jättelänge så kommer fram till Andrew Store. Och när man går in genom den här gulgröna dörren så blir man väl bemött av hans katt som visar en omkring så här. Och han säljer saker i affären som egentligen inte finns. Across the river bend, walk along the street that has no end. When you reach a green and yellow dawn, you found your way to Andrew Store. Skriver en del var, kan man säga. Det är Patrik där borta som har skrivit texten, han som gnuggar sig i händerna nu. Så Patrik, det är du som har skrivit texten till den här låten, Andrew Store. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Och har du också kommit på den här smått otroliga historien om huset med den gröngula dörren? Peter tror jag kom i grundidén faktiskt. Sen åkte jag på en skidsemester och så satt jag i stugan och fantiserade fritt. Och det blev inte så lite det heller. Ja. Jag tänkte att det skulle inte bli en vanlig text om kärlek och sådär. Det var lite uttjatat tyckte vi, så vi tänkte vi kör lite fantasibetonat. Och All you need is love. From what I've heard, the poems can change from time to time. The author must have written down his dreams. His parents never learned to speak, but in his eyes you see he knows just what you see. Funny things appearing there, it seems. Take him out across the river bend. So need to nail it up something then. Det är väl kanske att ta i lite grann, om man säger så. Vi kommer förhoppningsvis att göra det framöver. Uh-huh. Men... ni åker inte runt någonting nu? Ja, vi har varit nere på Hultsfredsfestivalen i somras till exempel. Och spelat där? Mm. Jaså. Sjöslaget i Luleå spelar vi. Midnattssolsfestivalen. Merrymakers ligger i startgroparna. Ja. When you're inside you can't be sure to find your way out anymore. Be careful not to lose your mind. Snart. Är det här alltså musiklivet i Piteå? Yes. Det är väl en del av det i alla fall. Det är en del av det. Mm. Finns det gott om band som spelar så fler band? Ja, det finns det. Mycket band, det finns det. Det gör det. Ja, mycket bra band också. Mera Piteå i TV. There are things yet to be shown. I leave the best for you to discover on your own. And you won't regret it, I can tell. Take a boat across the river bend. Walk along the street that has no end. When you reach a green and yellow dawn.